Hej allihopa! Hjärtligt välkomna till den här livesändningen. Detta är min 3:e sändning från Malmö och jag måste säga att det är jättekul att göra de här livesändningarna. Tack så mycket för att du deltar live eller tittar på sändningen i efterhand. Skriv gärna i chatten om jag hörs bra och om du kan se mig. Jag har en dator bredvid här som jag kollar på. Så testa gärna chatten där direkt så ser vi att den funkar. Det är en liten knapp där. Hörs och syns fint, skriver Henrik. Jag är lite harklig idag för det är någonting i luften. Jag vet inte om det är någon pollen eller någonting. Jag ska göra så gott jag kan. Hör dig bra, skriver Anders. Kristoffer, Göteborg. Ge tummen upp. Ola i Göteborg också. Ge tummen upp. Och Per i Varberg ger tummen upp och det kommer fler. Men vad härligt. Tack för att ni är med mig ikväll. Idag så kommer jag belysa något som är lite av en vattendelare inom hifi. Nämligen frågan om huruvida man ska mäta sitt ljudsystem eller ej. Finns det några fördelar med att mäta sina högtalare och finns det några nackdelar? Om man bestämmer sig för att mäta, hur gör man och vad är det egentligen som mätningarna visar? Allt detta ska jag försöka svara på i denna livesändning och ge mina åsikter och rekommendationer när det gäller mätning. Mitt namn är Fredrik Norén. Jag är ute hos kunder och mäter och kalibrerar deras hifi och hemmabiosystem. När jag kommer på besök så tar jag med mig min fina mätutrustning och du får tillgång till min kunskap och erfarenhet. Jag gör även fjärrkonsultation där jag kopplar upp via videosamtal och fjärrstyr din laptop och gör fjärrkalibrering. Jag designar hemmabios och gör akustiklösningar. Och vill du veta mer om hur jag jobbar och vilka resultat jag uppnår, gå gärna in på min YouTube-sida och kika. Här finns det diverse videos med kunder och hemmabios och sånt som jag har byggt och designat, framförallt designat. Och följ gärna min podcast Hifi och hemmabio med Fredrik Norén på Spotify. Och glöm inte att prenumerera. Jag behöver att få alla nya prenumeranter som jag kan få. Den är nystartad så det är inte så många som har hittat dit och jag får ingen som helst hjälp av Spotify med att fånga in nya lyssnare. Så det behöver jag er hjälp med. Så gå gärna in där, Hifi och hemmabio med Fredrik Norén. Det ligger 4 avsnitt. Detta kommer att komma som en kioskvältare innan helgen. Och detta är en livesändning. Chatten är öppen för att ställa frågor till mig som jag tar på slutet av sändningen. Har du inte använt Zoom innan så letar man efter pratbubblan som är nere i mitten på skärmen tror jag. Och tittar du på sändningen på en iPhone eller iPad kan det vara bra att ha den i liggande position. Skriv gärna dina frågor och kommentarer i chatten så kikar jag där i slutet på sändningen. Jag ska ta och kolla här. Det ser jättebra ut här. Och Ola H. Han skriver till mig, tack för hjälpen igår. Det var så lite så, det var bara kul att hjälpa till. Det kommer att bli jättebra i din hemmabio med de nya högtalarna. Och så ska vi hitta en riktigt bra sub till dig också. Och jag vill passa på att tacka för alla fina kommentarer jag har fått efter förra livesändningen som handlar om rumsakustik. Många av er har blivit inspirerade att komma igång och fixa med er egen rumsakustik och det var precis det jag ville uppnå med den sändningen. Den ledde även till att en hifi-handlare kände sig träffad och blev upprörd så han skrev ett inlägg där han menade på att det jag håller på med är citat uppenbara galenskaper. Det tar jag som en komplimang och konstaterar att alla inte är med på tåget när det gäller teknisk utveckling. För så som jag ser det kommer det alltid att ske teknisk utveckling och det är upp till dig och till mig att bestämma om vi är med på det tåget eller ej. För tro mig, tåget kommer att gå. Och ett av målen med dessa livesändningar det är att röra om lite i grytan och se vad som flyter upp. Men behöver man verkligen göra mätningar? Det räcker
räcker väl med att lyssna och vajba sig fram till hur man placerar sina högtalare. Det är ju så man har gjort i alla år. För det viktigaste är väl ändå hur det låter, eller hur? Visst, det är absolut viktigt hur det låter, men det är också viktigt hur det mäter. Och det ena utesluter inte det andra. Ja, men här kommer några jämförelser. Tänk dig att du spelat paddel med arbetskompisarna och sen får ett sånt där tryck över bröstet som inte släpper. Då kan du välja att gå till en shaman som dinglar med chakrakulor framför dig och kommer fram till att din aura har fel färg. Eller så går du till en läkare som mäter ditt EKG och mäter dina blodvärden och lyssnar på ditt hjärta med ett stetoskop och därefter kommer fram till vad som behövs göras. Och du kan säga till tandläkaren att du har tandvärk, varpå han eller hon tar fram borret och borrar lite i några tänder för att kolla om det blir bättre. Eller så börjar man med att mäta din tandstatus genom att ta ett par röntgenbilder. Och Anders här som är med oss ikväll, han är jätteduktig högtalardesigner och bygger högtalare. Och du som tittar här, du kan välja att bygga dina egna högtalare. Du köper Scanspeak-element och baselement och alltihopa. Och bara snickra ihop en låda och lyssna på den sen. Men om du inte gör några mätningar så kommer du inte kunna se om dina uppgraderingar eller om dina alster verkligen är några uppgraderingar eller om dina högtalare verkligen är någonting att ha. Du behöver mer än att bara lyssna. Och du kan välja att flytta runt dina högtalare och försöka lyssna dig fram till vilken position som låter bäst. Eller så både lyssnar du och gör mätningar i varje position. Så att du både kan se och höra vad som händer med ljudet i de olika högtalarpositionerna. Det ena utesluter inte det andra. Och om din hifi-handlare eller hifi-kompis inte hjälper dig med att göra mätningar när ni utvärderar och ställer in ditt högtalarsystem utan bara vajbar fram var högtalarna ska stå, ja, men då kommer detta webbinar att visa vad du går miste om. För när möjligheten finns att göra mätningar till en rätt billig peng, då är det faktiskt nu så här i fotbollstider stolpe ut att inte ta den chansen. Och vill du ha min hjälp så skannar du denna QR-kod och bokar ett 45 minuter kostnadsfritt videosamtal där vi går igenom din setup och dina önskemål. Sen berättar jag hur jag kan hjälpa till. Tittar du på sändningen i efterhand finns länken till att boka i avsnittsbeskrivningen. Och då det finns ett visst motstånd mot att göra mätningar, i alla fall hos vissa hifi-handlare och hifi-entusiaster, så tänker jag börja med att ge er några situationer tagna ur verkligheten där mätningarna verkligen har hjälpt mina kunder. Så det blir en längre beskrivning och några korta beskrivningar där jag tack vare mätningar kunnat hjälpa mina kunder. Och det är ju också så att högtalartillverkarna definitivt tar hjälp av mätningar för att utveckla och förfina högtalarna ni äger. Samma gäller all utrustning ni använder. Den är såklart designad och kontrollerad med hjälp av fin mätutrustning. I alla fall om det är en seriös tillverkare. För att mäta är att veta. Och här är en bild på mig och Andrew Jones. Han jobbade som chefsdesigner på Pioneer och TAD i 17 år och utvecklade bland annat deras referensserie TAD Compact Reference 1 som jag själv äger. Världens bästa stativhögtalare för mig. Och TAD Reference 1, världens bästa golvhögtalare för mig.
Här kan man se honom med hans dåvarande professorfrilla, och den går ju inte av för hacke. Den är faktiskt som en aura runt honom, och han är ju högtalardesignernas Gandalf, så att han väldigt rolig frisyr. Själv var det länge sedan jag hade något hår. Och jag menar, första gången jag träffade Andrew så frågade jag honom, för jag var nyfiken, hur stor del av hans arbete som är beräkningar, mätningar och simuleringar och högtalare, delningsfilter, högtalarlådor, elementplacering. Och då svarade han att ungefär 80% av hans arbete gör han med mätningar och beräkningar och simuleringar. Resterande 20% av bedömningen gör han på gehör och utifrån vad han hör och upplever. Sen tycker jag att det är väldigt, väldigt viktiga 20% som han tillför på slutet där med hjälp av sin erfarenhet och hörsel. Och sin då bibliskt stora kunskap om högtalardesign. Och som britt är han hövligt modest med sin kunskap, men förlitar sig såklart mycket på mätningar. Precis som alla andra seriösa högtalardesigners gör. Därför ska du inte vara rädd för att mäta upp dina högtalare, för någon annan har garanterat gjort det innan dig. Så, hur använder jag då mätningar för att hjälpa mina kunder? Ja, men framförallt handlar det om att bekräfta saker som jag hör eller som jag känner när jag lyssnar på ett system. Vare sig det är hifi eller en hemmabio. För det viktigaste för mig, det är alltid vad jag hör eller upplever. Och det kan ta timmar innan jag tar fram min mätutrustning. Och när jag kommer på besök så tar jag med min fina mätutrustning som kostar 50 000. Och det är såklart att inte du lägger de pengarna på något som du kanske bara använder en eller ett par gånger. Men för mig som systemkalibrerare är det viktigt att använda en riktigt fin mätutrustning, då jag tycker att det har stor påverkan på slutresultatet. Speciellt vid högtalarkalibrering. För ett kalibreringssystem, det är aldrig bättre än sin mätutrustning. Det säger ju sig självt. Om du tar om du får en suddig röntgenbild så spelar det ingen roll om du tar 10 suddiga röntgenbilder. Det kommer inte generera en skarp röntgenbild. Och samma gäller med ljud. Så precis som när doktorn tar blodprov och kontrollerar dina värden, så kan det vara bra att mäta sina högtalare och spara mätningarna. För om du i framtiden tycker att något inte stämmer längre med lyssningen, så kan du göra en ny mätning och jämföra med den gamla. Så det är alltid bra att ha mätningar gjorda. Och nu så ska vi gå över till det första exemplet, och det blir hemma hos Robin här i Malmö. Jag har hjälpt honom med hans hifi och hemmabiosystem i över 10 år. Rummet, systemet, kalibrering, subbasar, det är trim och waveforming, de främre subbarna genererar bas, de bakre släcker ut, aktiv akustikbehandling och så vidare. Och det har ju blivit en fantastisk utveckling av hans system. Men idag så tar jag mig an hans hifi-system i köket som består av 2 Cabas Evo-högtalare i den här modellen, monterade på väggen, ackompanjerade av en subbas i ett av de främre hörnen. Och dessa matades av en Sonos Amp som jag ersatte med en Eversolo Play för ungefär samma peng. Och är du intresserad av Eversolo så kontaktar du mig och du kan köpa de produkterna av mig. Och handlar du av mig så ingår en timmes konsultation där jag går igenom hur du kopplar in och använder produkten. De erbjuder riktigt bra dackar och prisvärda produkter som dackar, mediaspelare, slutsteg och faktiskt även en liten stativhögtalare numera. Kontakta mig gärna för mer information om Eversolo. I alla fall, inspelningen visar verkligen vikten av att göra mätningar när man utvärderar och kalibrerar sitt hifi-system, oavsett prisklass. Nu över till Robins kök.
Här sitter jag hemma hos Robin i hans kök och håller på en stund här med att göra mätningar och kalibrering av hans kökssystem. Godingen som ligger här, som ni ser nere i kanten på bilden här, han heter Jack och han är en riktigt liten goding. Och det jag ska göra nu är att jag ska faktiskt kontrollmäta hela kalibreringen jag har gjort. Och systemet består som sagt av 2 stycken Cabass-högtalare på väggen och en Velodyne DD10 subbas som står nere i hörnet. Och det har varit ganska mycket jobb att få ordning på det där. Speciellt när jag börjar med en subbas och Robin efter en stund kommer på att ja men Freddan, jag har ju en Velodyne DD10 liggandes i garderoben. Ska jag ta fram den? Ja, det var ju klart att han skulle göra. Så fick jag börja om igen. Men här ska jag visa er hur viktigt det är att göra mätningar och hur det kan hjälpa mig som kalibrerare och systemtrimmare. Och innan vi börjar mäta här så ska jag visa lite grann. Jag får kommentaren ibland att ja, men Freddan, du jobbar väl bara med superdyra högtalarsystem. Nej, men jag jobbar med alla typer av högtalarsystem och i detta fallet, inte jättebilligt, men 2 stycken Cabass-högtalare på väggen och en, i detta fallet, Velodyne DD10 subbas som då Robin hittade i garderoben. Och här kan man då se mätningarna som jag har gjort under förmiddagen. Här började jag med Cabass-högtalarna på väggen och en annan subbas innan Robin kom på att vi skulle ha Velodyne-subben. Här ser man då att vi har en naturlig utsläckning i basen. Och jag ska säga att systemet jag använder här är en Eversolo Play som är en liten trevlig allt i ett burk med förstärkeri för 2 kanaler, en subbasutgång och en herrans massa möjligheter i den, bland annat högtalarkalibrering. Och det man kan se här i mina mätningar, det är att jag försöker mäta mig till och lista ut vad jag ska ha för delningsfrekvens till subbasen och högtalarna. Alltså där övergångsfrekvensen är mellan subbas och högtalare. Och jag håller på och provar lite olika här och man kan se att det blir mer eller mindre bättre. Och sen kom jag på det att ja men du, jag kanske ska ta och bara mäta subbasen och också lista ut hur delningsfiltret fungerar i Eversolon. Så då började jag göra det, man kan se här, och sen så höll jag på med Cabass-högtalarna och mätte dem separat. Och sen så kom jag på det att, ja men vänta lite nu, jag måste ju mäta Cabass-högtalarna full range och se hur långt ner de spelar. Så då gjorde jag det och då kom jag hit. Då visade det sig att ja, men de spelar ju någonstans till 150 Hz kanske. Sen faller det av väldigt brant ner där. Och det var likadant till båda högtalarna. Och då kom jag fram till att, ja men vänta lite nu. Robin hade haft subbasen ställd till 80 Hz innan, för det är ganska naturligt. Ja, men jag ställer subben vid 80 Hz. Och jag hörde ju att det saknades någonting, för det var ju en rejäl dal där då, där det inte var så mycket ljud emellan subben och innan de små högtalarna tog över. Och det är sånt som man gör bäst i att mäta sig fram till. Man kan lyssna och fixa och dona, men gör man såna här mätningar så ser man ju direkt. Samma sak, den gamla subbasen som vi sen inte använde, då mätte jag den full range och så såg jag att den föll av här någonstans vid, ja, vi har en naturlig basförstärkning här och säga att den föll av här någonstans vid 160. Ja, men då kunde jag ju ställa upp gränsfrekvensen dit. Så då mätte jag högtalarna plus subben med en delningsfrekvens på 160 Hz. Och jag provade 170 Hz och jag provade 140 Hz. Och då började det bli lite bättre där faktiskt. Och jag höll på lite med nivåerna. Jag tog ner subbasnivån lite grann för att mer jämna ut det här. Och sen kom, när jag var färdig med det jobbet och hade tänkt att göra min kalibrering. Så det jag gjorde först, det var att försöka ställa in så långt jag kunde akustiskt liksom. Och bara med att ställa nivåer
placering och så gör mätningar och delningsfrekvensen då såklart. Då kom Robin på att han hade en Velodyne Sub. Så då plockade vi in den istället. Och sen så skulle jag mäta här, men det blev bara högtalaren där. Och här fick vi med subbasen. Så här ser vi Velodyne Subben. Den mäter helt annorlunda. Och sen höll jag på att mäta och testa lite. Och då ville jag hitta delningsfrekvensen där också för Velodyne Subben. Vad passade det bäst? Ja, men då hittade jag någonstans här. Vi ska se om vi sätter så här. Och så ska jag ta ner den lite grann så. Då hamnade jag någonstans här på 150 Hz. Visst, vi har en utsläckning här. Men den är inte så farlig. Den är på ett par decibel. Jag tror att vi kan få till det med kalibrering. Och nu har jag gjort färdigt kalibreringen. Och så ska jag kontrollera hur min kalibrering blir med mätning. Jag ska säga det att jag har mätt några gånger och framförallt har jag lyssnat mycket. Jag har kikat på hur frekvensgången är på högtalarna och sen så har jag försökt att lägga min kalibrering efter det men ändå foga ihop högtalarna på ett naturtroget sätt så att de, som jag brukar säga, spelar i harmoni med varandra och Robins kök. Så nu är det tystnad, tagning. Och sen så ska vi ta höger kanal också. Och sen brukar jag lägga in en vägning på en sjättedels oktav smoothing. För att då blir det liksom enklare att liksom konkretisera och konceptualisera själva mätningen. Så då ser vi, då landar vi så här helt enkelt. Så här har vi våra kanaler, höger-vänster kanal, tillsammans med subbasen och vänster och höger kanal. Men Freddan, det är ju inte spikrakt. Nej, precis, för jag vill inte ha en spikrak frekvenskurva. Utan här har jag gått in och format det först och främst efter högtalarna. Så att man inte filtrerar fram någonting som liksom högtalarna inte naturligt har. Ja, ni kan se här att jag har plussat på ganska mycket diskant och övre mellanregister för att jag tycker att det fungerar. Här kan ni se hur lika högtalarna spelar. Upp här till 150 Hz någonting. Ja, men här är ju subbasen, så den är ju samma för båda kanaler. Sen börjar det ju bli lite variation mellan högtalarna, men de följer ju varandra jättefint. Och det gör ju att fantommitten, sång och allting som ligger i mitten av ljudfältet kommer ju sitta på näsan nästan. Okej, nu är det lite rumsakustik och så här inne. Men jag kan säga att resultatet, jag är väldigt, väldigt nöjd med resultatet. Och varför har vi den här diskantbortfallet här då? Jag menar, om detta är referensen på 80, så vid 10 kHz så är vi nere nästan på 70 där. Det är 10 dB ner i diskanten. Blir inte det konstigt? Det är faktiskt så att om man kikar på hur de här högtalarna spelar full range. Detta är vänster högtalare, den gröna, helt okalibrerad. Tjoff, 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 tjoff. Och då ser ni hur den börjar falla av redan uppe vid 2,5 kHz. Vid 2 kHz nästan, lite ovanför 2 kHz. Så börjar det falla av väldigt mycket. Här är vi ju faktiskt nere på minus 20 dB nästan. Och sen har jag plussat på 10 dB här. Jag vill inte lägga den rak här, för det innebär att jag plussar på 20 dB digitalt.
det kommer inte bli bra. Men jag har gjort ett par olika varianter. Dels där jag följde denna naturligt med den diskantbortfallet. Och sen tog jag en där jag verkligen tog i. Och så landade jag igen där jag var ganska så mycket diskanthöjning. Men det känns som att högtalarna klarar av det. Det kommer inte fram någon hårdhet att snacka om. Och det blir liksom inget fnissel. Och även när jag spelade på ganska starkt så fixar de det helt enkelt. Nere i basen här då, vad jag har gjort här? Jo, men här har jag ju, vi säger att detta är referensen på liksom 78-79. Här i basen då så är jag uppe på 83-84. Ja, men jag plussar på en 4-5 decibel i basen. För att det är gött att göra det. Och hur har detta blivit då? Var har vi kommit ifrån? Ja, men när jag började dagen, då började jag ju med detta. Så här såg det ut. Detta var kurvan jag började med. Hej baberiba. Och det är ju så det kan se ut i ett okalibrerat högtalarsystem som inte har ställts in ordentligt från första början. Grejerna har hamnat där. Det är som det kan bli. Det kommer upp högtalare på väggen. Nu är de på plats. Subben hamnar i hörnet. Man ställer lite på känn bara. Och då ser det ut så här. Och sen när jag har fixat med allting och kalibrerat upp det så ser det ut så här. Och inget av detta hade jag ju kunnat komma fram till utan att mäta mig fram. Jag menar, jag har bra öron, jag har bra hörsel, den är väldigt tränad. Men jag har ju inte en chans att hitta såna här naturliga utsläckningar i basen. Jag hör ju såklart att någonting saknas. Jag skulle kunna svepa med ett filter fram och tillbaks och liksom på ett ungefär hitta det. Men här har jag ju kunnat stega mig igenom. Om man kikar här uppifrån där jag började med detta. Började jag att ändra lite delningsfrekvenser. Och liksom experimentera mig fram. Mäta bara subbasen. Hur mäter den? Mäta bara högtalare. Och sen då ta mig framåt här i mätningarna. Och så för mig är det just att göra mätningar är ju en kolossal hjälp för mig som systemkalibrerare. Jag kan visa kunden, jag kan visa dig när jag varit på plats hur mätningarna ser ut och var vi kom ifrån och var vi landade någonstans. Sen är det så att mätningar för mig, det är alltid bara ett komplement. Det är vad jag hör som är det viktigaste. Så innan jag kom fram till de här kurvorna här, vi ska se här. Innan jag kom fram till detta, ja men då lyssnade jag jättemycket. Jag gjorde mätningar, började göra kalibreringen, började plussa på bas, känna in det, kolla mellanregistret och sen till slut så landade jag i denna kurvan. Och det viktigaste för mig, det var att lyssna mig fram till det. Så bara för att jag gillar att mäta så innebär inte det att jag inte lyssnar, utan att jag lyssnar, det är det absolut viktigaste jag gör hela tiden. Om jag inte får liksom en push av att när jag gör en ändring åt något håll, ja, men då struntar jag i den och sen bara så kör jag vidare. Så här, nu kan jag ju visa Robin det här resultatet och framförallt så kan jag spela upp det för honom och det låter jättebra. Så att det här med mätningar, det är superviktigt. För att mäta är att veta. Ja Robin, nu har vi hållit på här en stund i ditt kök. Vi är ju inne i din jättefina hemmabio annars, men idag blir det köket. Och mätt och kalibrerat. Du har fått prova en Eversolo Play som är inkopplad nu. Och sen har jag gjort en kalibrering som jag har lagt in i den. Och jag har bara lyssnat lite snabbt. Men vad säger du så här spontant med nya Velodyne-subben från källaren, eller på att säga, från garderoben? Nej men vilket jävla svung det blev i köket.
Ja. Alltså nu var det ju en olika delar, men alltså helheten vi byggde av det. Ja. Wow, det blev ju jag har ju alltid velat ha en riktigt härlig köksstereo för att vi har ju ganska stort kök, det är en balkong utåt. Och så är det pappas gamla kabass som jag ärvde av honom och så lite annat hopkok och så. Allt fokus går ju där inne hela tiden. I det stora rummet. Men så nu när vi avsatte faktiskt tid för detta, för en gångs skull. Vi har inte varit där inne ens. Nej. Så att nu kände man ju verkligen wow, vilken potential det fanns här ute. Ja. Nej, det blev skitbra. Alltså wow, vilket jävla rymd det blev och svung. Och roligt att Robins farsas gamla högtalare, de har ju suttit uppe ett tag, absolut. Men det är ju kul att de får användas, för de kommer ju aldrig säljas. Eller? Nej. Och nu fick du fram Velodyne-subben ifrån garderoben. En DD10 som stod där. En gammal DD10. Och hur ställde vi in den? Du hittade en gammal super SVG. SVOS. Nej, S-video komposit. Skartomvandlare. Som jag hade också någonstans i något skåp och så in till tvn liksom för att kunna... För den kan bara programmeras på skärmen ju. Ja. Det var bananas. Jag trodde aldrig vi skulle få upp den menyn. Alltså. Nej, men du hade koll för du hade ju gjort det förr. Jag hade inte varit inne i den gamla Velodynen. Och när man såg den gamla grafiken, den VGA-grafik, jag blev så här spelsugen. Jag vill bara spela dataspel. Det var rena dos liksom. Ja, det blir så här dos. 2006 stod där också på gränssnittet. Ja. 20 år gammal sub, säkert lite till. Men spelar skjortan av det mest annat man hör ju i subbas. Alltså det är ju kvalitet alltså. Ja, nej, men det blir jättebra Robin. Tack för att vi fick vara i ditt kök idag och röja. Och det visar ju också hur viktigt det är att göra mätningar. För du såg ju hur jag höll på med mätningarna. Och du hade ju ställt in det så som man brukar ställa in det. Ja, men 80 Hz delningsfrekvens. Men sen märkte vi att kabasshögtalarna, de spelade bara ner till 150 typ. Och sen föll de av, för de är små. Och nu har vi fyllt i det glappet och så har vi fyllt på längst ner också med lite Så nu kommer det bli riktigt roligt att laga maten, saker är klart. Exakt, fan vad roligt. Jag ska fan pumpa på här nu. Ja, men det är gött. Det är klart att du ska göra det. Du, tack för idag tack Robin. Tack själva. Och tillbaks till mig. Ja, tillbaks till mig. Det var kul att kika på denna videon. Men slutresultatet blev över all förväntan. Och det kändes bra att både kunna visa upp den förbättrade ljudupplevelsen och även mätningarna för Robin. Och förutom att frekvensgången blev mycket jämnare så blev även fasgången det. Och det ser ut så här. Och här kan man då se, det är den gula linjen, eller det är ingen linje. Det är den gula taggtråden under till där. Och här kan man se hur det såg ut utan kalibrering och sen när jag hade gjort kalibrering så blev det så här. Så att jag är inte bara inne och justerar frekvensgången. Har jag möjlighet så justerar jag fasrelationen också över hela frekvensspektrat. Detta är någonting som man inte kan göra i den analoga domänen utan man måste över i den digitala domänen. Alla högtalardesigners, de försöker att göra sina högtalare så faskorrekta som möjligt. Det finns ju de här Audiophysics och QLN och sånt där som är liksom vinklade. Det är baselementet här, mellanregister, diskant. Och där liksom då basen ska börja spela först och så kommer mellanregister fylla på och så diskanten för att då liksom fysiskt aligna och liksom faskorrigera det tillsammans med såklart delningsfilterdesignen. Och man kan göra mycket där, men man kommer inte i närheten av att få det, nu är inte den superrak, men vi kommer i alla fall härifrån. Jag kommer att visa lite andra exempel längre fram där det verkligen blir skillnad. Här är det liksom, det är köket som är med och det är högtalarna i sig. Så att, och hur stor skillnad blev det då i ljudkvalitet mellan Sonos Ampen och Ever Solo Play?
då. De var ganska i samma size där. Nej, men det var faktiskt som natt och dag. Det var kul att göra den jämförelsen. Eversolo Play producerade ett mycket öppnare och mer kontrollerat ljud, även utan min kalibrering. Och om du inte måste ha tillgång till Sonos trådlösa högtalarsystem utan bara vill ha en riktigt bra liten mediaspelare med inbyggd klass D på 60 watt i 8 ohm och 110 watt i 4 ohm, då är Eversolo Play ett mycket bra alternativ. Och jag får inget betalt av dem tyvärr för att säga detta, utan det är bara en bra liten produkt. Subbasutgången och den inbyggda kalibreringen, den ger faktiskt goda möjligheter att skapa ett homogent ljudsystem till en billig peng. Så, över till nästa exempel. Ja, men det är Per i Varberg och han är faktiskt med här och tittar idag. Jätteroligt Per, tack för att du är med och kollar och för att jag har fått vara hemma hos dig och stöka. och Per hade, jag ska ta fram en bild här. Ja, men, Per hade så stora akustiska problem i sitt rum att han och frun till och med hade tittat på andra hus för att få bättre förutsättningar för ett hifi-rum. Och då får vi snacka om att vara dedikerad hifi-fantast. Alltså. Och i mitt förra webbinar om rumsakustik så beskrev jag hur jag hjälpte honom att uppnå en fantastisk ljudupplevelse utan att köpa nytt hus. Och jag hade inte kunnat göra det utan, jag ska visa hans rum där. Jag hade inte kunnat göra det utan mätningar och en ordentlig, i detta fallet, Trinnov-kalibrering. Så här ser Pers hifi-rum ut idag med Canton Reference-högtalare, 2 Velodyne VIQ15 subbasar, Elektrokompaniet monoblock och en Trinnov Nova som Per har köpt av mig, även Velodyne-subbarna. Trinnov Novan som försteg och som då även sköter kalibreringen. Han har skivspelare där också och den har vi också kopplat igenom Trinnov-kalibreringen. Och om man tittar här då, vi ska inte gräva ner oss, men om man tittar på mätningarna här, så det här var Pers högerhögtalare där vi ser ett rejält bastapp. Ifrån 110 och neråt så var det ju High Chaparral och ganska mycket, och framförallt det hördes väldigt väl att det saknades bas. Och jag vet att Per, du berättade ju för mig att du hade testat olika, du har haft BOV-högtalare och du hade var det SVS-subbar innan och sådär, och du hade verkligen försökt att få till det och inget hade funkat. Och då tyckte någon på forumet här, en snäll själ, tyckte att kan du flytta ut högtalarna, står ju för nära väggen och så. Nej, det ligger inte alls på den nivån, utan det är fönsterpartierna och sen så fortsätter, vi ska se här om jag tar den igen. Rummet fortsätter ner till höger här, snett ner till höger, så går det till tamburen och så fortsätter det till en härlig köksö eller köksdel och sådär, så att det är ett jätteasymmetriskt rum. Per skriver i chatten, jag har testat det mesta och så skrattar en skratt-emoji och men han har verkligen gjort det, och det var ingenting som funkade för honom. Sen kom jag och hade med mig mina grejer och mina idéer. Och då slutade det i att, och det är det här som är så bra, att kunna mäta och visa mätningar. Och Per, tack för titeln till detta webbinar. Att mäta är att veta, och för det fick jag dig, och jag inspirerades av det, och det är en av anledningarna till att jag gör det här webbinariet. För det är verkligen så. Och Anders här som också är med, som är duktig högtalardesigner och högtalarbyggare. Vad var det du skrev, Anders? Du skrev på min Facebook-sida att det var en lärare en gång hade lärt dig att det var bättre och vad skrev du nu? Det var bättre att mäta och veta än att tro och hoppas, eller något åt det hållet. Du får skriva i chatten vad det var du skrev. Men jag tycker också det är jättebra. Och som sagt,
jag kunde hjälpa Per här. Så detta var utan kalibrering och sen när vi gjorde kalibrering så blev det så här. Och det är klart att det var hej bas! Och Per, jag minns att du blev så tagen av det att du fick tårar i ögonen när jag hade fixat till det. Jag menar, sen dess så har vi gjort jättemycket mer med systemet och jag kommer upp till det snart igen när du har spelat in de nya subbasarna. Och jag ska säga det att vi bytte plats på högtalarna och sådär och Per har provat allting. Han har flyttat in dem i ett annat rum. Där var det bas, men det var för litet i rummet. Du hade med dem till jobbet och där du ställde upp dem i en stor lokal, spelade hur bra som helst och sen så kom du hem och placerade upp dem och så var det bara ingen bas. Och som sagt, här är ju en kombination av kunskap såklart, att veta vad man ska göra. Och jag måste säga att jag kan inte, med min akustikerhatt på mig så kan jag kan inte säga varför det blir en sån kolossal bas-suck-out där i högtalarna. Men efter mycket laborerande och placering av 2 subbasar, trinavkalibrering och så fick vi det helt enkelt att mäta så här. Och som sagt, förutom att det blev enormt mycket bättre så kunde jag ju också visa det för Per. Och Per är som jag, han jag är ljudingenjör men jag är ju inte civilingenjör. Men vi är ingenjörer båda två och Per jobbar med avancerade maskiner och gillar också att mäta sig fram för att det ger väldigt, väldigt mycket. Och om du svarar i chatten där Per så tror jag inte att jag gjorde mätningar och kalibreringar hos dig. Jag tror inte det har förstört känslan i musiken när du och frun sitter och spisar musik om man säger så. Eller hur? Utan det har ju bara blivit väldigt, väldigt mycket bättre. Och Anders skriver här, hans gamla lärare sa, bättre att mäta och veta än att tro och tycka. Den i magen på vissa hifi-fantaster. Ja, den tåls att suga på den karamellen. Per, stort tack för förtroendet och jag kommer hem till dig igen och så ska vi skruva till, då blir det chefskiss när vi tar det sista steget när de nya subbarna är inspelade. Yes, mitt tredje exempel är hemma hos en kund som har flera jättefina hifi-system. Bland annat ett gammalt BO-system från 60-talet som lät kanon. Skitroligt att se så gamla Bang & Olufsen-grejer. Och så har han bland annat ett par quad elektrostathögtalare. Dessa fina quad-högtalare, moderna. Och här kan ni se frekvensgången och fasresponsen utan kalibrering på en av högtalarna. Och här kan man ju se att det är ju fantastisk fin fasrespons i de här elektrostatarna. Och det är också en anledning till att provlyssna quad elektrostathögtalare. Jättefin fasrespons. Och här kan ni se resultatet av min kalibrering som är i princip spikrak fasrespons och mycket jämnare frekvensgång. Vilket återspeglades i ljudupplevelsen som blev stor, tight och inspirerande. Kul att lyssna på liksom ett par så stora panelhögtalare för det blir ett stort ljud på grund av storleken liksom. Verkligen. Och återigen, jättebra för mig att kunna visa kunden hur mycket bättre högtalarna mäter förutom att visa hur mycket bättre det låter. Men så tog jag även tag i en annan sak. För utan kalibreringen upplevde jag att ljudbilden lutade åt vänster. Speciellt i mellanregistret där sångljudet ligger. Det blev väldigt påtagligt när jag slog av och på kalibreringen. För med kalibrering så skapades en riktigt tight ljudbild.
med sången Dead Center, smock, hängandes i luften framför mig. Och när jag slog av kalibreringen så kantrade ljudbilden över till vänster. Inte hela ljudbilden, men ganska mycket så att det var verkligen hörbart. Och detta var något som kunden också upplevt men inte riktigt kunnat sätta fingret på. Så vad gjorde jag då? Jag mätte vänster högtalare i sin position. Sen flyttade vi över höger högtalare till samma position och gjorde en mätning på den också. Allt samma signalväg, samma kanal, samma position i rummet, mikrofonen på exakt samma ställe, samma inställningar. Enda skillnaden var att vi bytte högtalare. Och då mätte de 2 högtalarna så här. Intressant nog hade högtalarna varit på service hos Quad i Tyskland. Och vi kan ju se här, ni ser ju där, den gröna är höger högtalare, den lila eller vad det är vänster högtalare. Och där någonstans från 300 Hz och upp till 5 kHz eller någonting så är det en rätt skaplig variation, framförallt mitt i mellanregistret där. Det är alltså 8-9 decibel mätbar skillnad. Efter att kunden skickat min mätning tillsammans med en beskrivning på hur han upplevde den kantrade ljudbilden så blev deras svar att högtalarna skulle tillbaks på service. Vem vet, kanske något hänt i frakten, kanske någon har glömt att stereomatcha dem. Det viktigaste är i alla fall att tillverkaren tittade på mina mätningar och bestämde sig för att hjälpa sin kund. Jag är inte helt säker på att de hade plockat tillbaks högtalarna om kunden bara gett dem en beskrivning på typ jag tycker inte riktigt att ljudbilden sitter ihop, den kantrar åt vänster. Eller vad tror ni? Skriv gärna i chatten. Hur som helst, med mina mätningar så blev det uppenbart svart på vitt att högtalarna inte längre är stereomatchade och att höger högtalare definitivt behöver en ordentlig teknisk genomgång. Det var som sagt 8-9 decibel skillnad i nivå och det är helt oacceptabelt för ett par moderna högtalare. Återigen, som Per har lärt mig, att mäta är att veta. Eller som Anders skriver, bättre att mäta och veta än att tro och tycka. Det är i och för sig helt okej att tycka också, eller hur Anders? Men lika mycket mäta. Anders skriver här, det gäller att ha på fötterna när man påtalar något till en leverantör. Jag har fått Beima att ändra sina mätrutiner för ett element. Bra jobbat Anders, ja. När de ser mätningar och man ser att det är så stor skillnad, eller i ditt fall kanske när du kan mäta och visa att något inte håller specifikationerna, men då ska man påtala det. Ni som har rälsubbasar, ni kan prova att mäta era rälsubbasar också och se om de håller tillverkarens specifikationer. Så detta var 3 exempel på hur mätningar hjälper mig i mitt arbete och framför allt hur det hjälper mina kunder. Och förresten, gå gärna in på min YouTube-sida och kika på några videos från mina kunder och se hur de upplever mitt arbete. Glöm inte att prenumerera. Och jag gör även en skamlös reklam för Hi-Fi hemmabio med Fredrik Norén på Spotify. Där behöver jag få många fler följare. Så, vad behöver du då för att komma igång med att mäta dina egna högtalare? Jo, du behöver 3 saker. Room EQ Wizard. Det är ett gratis program som finns både till Mac och PC. Det är bara att tanka hem. För mig är det som höger arm, den är till vänster i eran bild. Det är som höger arm för mig. Och jag har använt det hur länge som helst och det blir bara bättre och bättre det programmet.
Eftersom det är gratis, man kan donera till skaparen där av programmet, så det är en no-brainer. Det är bara att köra på det. Det finns en massa andra mätprogram, men jag tycker att Room EQ Wizard sopar mattan med allihopa på alla fronter faktiskt. Så Room EQ Wizard, det hittar du på nätet. Du behöver en UMIC 2 som är en USB-baserad mätmikrofon. Sitter du på en UMIC 1 så absolut så kan du använda det också. Men UMIC 2 är bättre. Och så behöver du ha en USB-kabel emellan din laptop och din Hifi-DAC. Här har vi UMIC 2, kan handlas ifrån deras hemsida eller någon annanstans. USB-mic, helt okej mätmikrofon för pengarna, bättre än UMIC 1. Har du en UMIC 1, använd den, annars lägg till en tusing. De allra flesta av er har en fin Hifi-DAC och som är bestyckad med en USB-port. Och kopplar du en kabel mellan laptopen och DACen så kommer DACen att dyka upp som ett ljudkort. Jag ska se var min mus tog vägen. Och då ska jag passa på, jag ska hoppa över i Rev här och så går vi över så. Nu ser ni lite mätningar i bakgrunden där. Det som man gör här i Rev, och det finns jättebra YouTube-videos på det, så jag kommer inte göra en hel genomgång på Rev, men jag kommer bara visa här att ni kan köra på, har ni ett riktigt ljudkort, då kan ni köra ASU-drivisar om ni har ett ljudkort med in- och utgångar och mikrofonförstärkare och allt så som jag kör. Annars så kan ni köra de här Java-drivisarna. Och när jag går in och kikar här, ja men här har jag en bunt högtalare som dyker upp. Och här dyker min Eversolo DMP8 upp. Bomp. Och som ingång så tar jag deras mätmikrofon, en EM01. Och vi ska se här. Då ska jag bara visa här, och det är förmodligen samma med era Hifi-DACar. För kikar man här på baksidan av denna så finns det en USB-port in här, och det har alldeles säkert eran Hifi-DAC också. Det är bara att koppla en kabel emellan laptopen och eran Hifi-DAC, och sen kommer den att dyka upp här. Köper ni en UMIC 2 så kommer den att dyka upp här. Jag har den här Eversolo EM01. Den ser ut så här. Det är en trevlig liten mätmikrofon också som man använder då framförallt tillsammans med Eversolo-grejerna. Men den går att använda till andra saker också, till andra program. Du kan till och med koppla in den i din iPhone. Om du har en iPhone-app till din Vimmeburk eller något liknande, så kan du koppla in den här mätmicken. Det kan du även göra med en UMIC 2. Och sen är du i princip redo att köra igång. Du behöver en sak till. Du behöver ett bra mikrofonstativ. Gör så att du besöker din lokala musikhandlare, spelar lite gitarr och köper ett bra mikrofonstativ med arm. Alternativt beställer du ett på nätet. Jag kan inte nog understryka hur viktigt det är att ha ett bra mikrofonstativ. Och ibland får jag bita mig i läppen när jag besöker kunder som byggt egna mikrofonstativ av målarställningar, diverse plankor, vattenpass och tejp och så vidare. Och det är inget fel att vara händig, men ett bra mikrofonstativ kostar mindre än en tusenlapp och det är väl värt pengarna. Vi ska se här, jag ska ta fram en av mina mätmikrofoner. Det har vi här. Så ska jag också ta upp det här. Jag har ett Köhner & Meier mixtativ, ett klassiskt mixtativ. Och här är min mätmikrofon.
Det är en Bryl & Kjær-mikrofon, en dansk, handtillverkad och individuellt kalibrerad i Danmark. Och jag ska bara visa här. Därför fick jag anledning att resa på mig. Mäter du ett hifi-system så riktar du micken, ska försöka hitta mitten här. Mäter du ett hifi-system så riktar du micken rakt fram, precis emellan, så rakt blir inte det. Så riktar du micken rakt fram och du ska upp i öronhöjd som för mig är där någonstans. Precis mitt emellan högtalarna. Och gör det enkelt för dig. Håll dig till en mätposition. Börja där. Du behöver inte snöa in på flera mätpositioner. Börja på en mätposition. Har du en hemmabio, det här känner du redan till för hemmabiogänget. De är duktiga på att mäta sina system redan. Då sätter du micken så här. Då ska den vara riktad rakt uppåt för att då få en jämnare mätupptagning av alla högtalarna. Takhögtalarna då som spelar rakt neråt, de kommer få lite extra över mellanregister och diskant beroende på vilken typ av mätmikrofon du har. Så att rakt fram så här för hifi, så för hemmabio. Och som du märker här, det blir ju så enkelt att göra när man har ett bra mikrofonstativ. Yes. Bonk. Så. Och du kan använda, jag menar mäter du kan ha en liten lasermätare för att mäta avståndet om du verkligen vill få det så bra som möjligt mitt emellan högtalarna. Så kan du liksom sätta micken, sätta en lasermätare, sikta på mellanregistret på högtalarna och så sen hitta den positionen. Så det finns mer intrikata sätt att göra det på med att spela upp högfrekventa testtoner och så. Men gör det bara med det är alltid bra att ha en lasermätare. Och i REV så kan du också skriva in lite noteringar, lite anteckningar på varje mätning. Jag har lärt mig den hårda vägen att man ska göra det, för 2-3 år senare öppnar man upp en mätning och då är det kul att veta var någonstans man gjorde mätningen, ungefär hur mikrofonen var placerad. Men det där lär du dig när du håller på i REV. Nu ska vi se här. Ska ta lite luft bara. Nu ska vi se, var var vi någonstans här? Och håll dig då i main listening position, du är öronhöjd så det är precis här. Boop, så, bonk, rakt fram när du mäter. Och använder du då något annat typ av kalibreringssystem, Eversolo eller Vim eller något sånt, så följ deras instruktioner bara. Och ofta så medföljer en korrigeringskurva till mikrofonen som kalibrerar den och gör frekvensupptagningen mer linjär. Och så det kollar du med tillverkaren hur du tankar hem det och lägger in i REV. Och som sagt, jag gör ingen djupdykning för det finns massa bra videos på YouTube som du i lugn och ro kan kolla igenom nu när du har tid över. Och med denna presentation så hoppas jag att du har blivit nyfiken på att mäta dina högtalare om du inte redan gjort det. Så jag hoppas med detta att jag har presenterat hur många fördelar det finns med att mäta sitt hifi-system. Men finns det då några nackdelar med att mäta sitt hifi-system? Ja, men det kan väl vara då att du kan snöa in på mätningarna och inte riktigt omsätta det som mätningarna visar med vad du hör. Och det är inget konstigt med det, utan det har att göra att du är otränad på att läsa av ljudmätningar. Jag brukar jämföra det med att titta på ett ultraljud och som faktiskt också är en ljudmätning. Och jag menar, första gången vi gjorde ett ultraljud på vår son, ja men då såg jag ju bara en massa ljusgrå fält som pulserade runt på skärmen framför mig.
Och det var först när barnmorskan hittat rätt vinkel och förklarat vad ultraljudet visade som vi förstod att vi tittade på ett bultande hjärta i miniform. Och ja, det var ju en fullständigt fantastisk upplevelse, och jag minns att jag blev helt torr i munnen. Så tänk hur mycket en ljudmätning kan påverka en. Idag så är den där lilla gråa bollen 192 cm lång och fyller 18 i november. Tänk vad tiden går. Det värmer lite extra i pappahjärtat att Elvin valt att bli DJ, då jag själv började som DJ en gång i tiden, blott 14 år gammal. Och om jag inte hade gjort det så hade jag inte suttit här idag som utbildad ljudingenjör. I alla fall, nu när du blivit peppad och börjar göra mätningar och kanske i förlängningen även gör kalibreringar, så kommer du ibland att känna dig överväldigad av all information och ställa dig själv frågan: blir ljudet bättre eller sämre nu? Ja, men då är mitt tips att du tar en paus från mätandet, gärna i flera dagar, och bara lyssnar på resultatet. Sen tar du nya tag och kör en ny mätrunda till. Eller om du är i full fan, kör en ny kalibreringsrunda till. Sen är det så att man måste acceptera att det aldrig kommer att mäta perfekt. Och det är inte heller meningen med att göra mätningar, utan det ska alltid ses som ett komplement till vad du hör och vad du upplever. Och om du kör fast helt och hållet, vad gör du då? Då bokar du ett gratis 45 minuters videosamtal med mig, så kikar jag på ditt rum, din utrustning och dina mätningar. Sen berättar jag hur jag kan hjälpa till. Jag ska faktiskt, så jag inte glömmer det, vi ska ta och jag ska gå in i Rev här. Låt mig gå in här. Vi ska ta några, för jag vet att ni är nyfikna på såklart hur jag jobbar med mätningar. Jag ska ta några exempel här. Det här är hemma hos Magnus utanför Stockholm. Han köpte mina gamla TAD Compact Evolution One-högtalare. Fantastiska högtalare för 250 000 nypris på den tiden. Och jättefin Accuphase slutsteg, receiver tror jag till och med att det var. Fina grejer. Ja, men du vet, grejer för 500 000 ifall pengar är det som bestämmer ifall något låter bra eller inte. I alla fall, så här mätte det när jag kom till honom. Och han satt alltså i en basförstärkning. Detta går jag igenom i ett annat webbinar mer ingående. Men han har en basförstärkning vid 43-44 hertz någonstans där. Där är vi på 96. Om vi hittar en referens här någonstans på 80 kanske. Ja, men det är 16, 17, 18 dB. Jag tror om vi sätter gränsen, om vi ska där någonstans. 96. Ja, men säg att det då är 16 dB förstärkning vid 43 hertz. En pregnant basförstärkning kan man lugnt säga. Och han hade ingen möjlighet att flytta ut högtalarna, där det sett helt koko ut. De hade inte fått plats i rummet då. Och så vad var kvar att göra? Ja, nej, men det var att kalibrera ljudet. Och när jag var färdig så kalibreringen ut så här. Så här mycket hade jag jämnat ut det. Här ligger vi liksom på 80 och här ligger vi på 75. Ja, men säg lite ungefär plus minus 2,5 dB. Jag gjorde faktiskt en super rak. Här är det fan ta med spikrakt ifrån 32
Och sen så spelar hans högtalare, det har lite med mätningen att göra här, men 32 upp till 19,5 kilohertz. Där var vi liksom på plus minus 78, 75, ja men plus minus 1,5-2 dB någonting. Över hela frekvensspektrat, från lägsta basen upp till högsta diskanten. Och det är klart att det är en fantastisk skillnad att gå ifrån det här till detta. Och framförallt att jag kan mäta och visa detta för Magnus, och framförallt så hörde han ju hur fantastiskt mycket bättre det blev. Och jag minns när vi satt där i hans härliga tv-soffa, så han satt ju och processade hela det här liksom, vad han upplevde. Och sen sa han till mig så här: men Freddan, borde inte alla kalibrera sina högtalare? För han var ju nyfrälst och jag hade precis doppat ner honom i dopvattnet och tagit upp honom igen. Jo, visst är det så. Alla högtalare behöver kalibreras. Framför allt för att de placeras i ett rum. Och rummet är 50% av ljudupplevelsen. Det har jag lärt er i ett annat webbinar. Och det är även så att jag kan vara inne och påverka saker här. Vi kan se fasresponsen här. Om jag slår på den här. Jag ska förklara snabbt vad det här är. Det här är frekvensgången. Ni ser frekvens här nere och här ser ni nivå. Så då ser man den här stora variationen. Om vi går över på fasrelationen här, så är det helt enkelt hur den lägsta basen här kommer att spelas upp i förhållande till övre mellanregistret och diskanten här och över hela frekvensspektrat. Det som sker här, det är att tidsmässigt fortsätter den här fasen ner här, ner och försvinner ner. Men för att man ska kunna titta på det så har man varit tvungen, alltså gör man en vikning, att man viker upp det här. Så blir det så. Jag kommer strax till vilken hårdvara han har. Anders frågar här i chatten. Tack för frågan. När jag hade gjort kalibrering så ser det ut så. Och det gör ju att den här basen här från 60 Hz någonting lite ovanför, den kommer att spela ihop mycket tajtare med resten av frekvensspektrat. Och det här är mycket rumspåverkan också. Men så här såg det ut innan och så här ser det ut efter kalibrering. Och denna faskalibreringen som jag gör där, den går inte att göra analogt. Du kan inte göra det med delningsfiltrerna till den noggrannheten och framförallt inte anpassa det tillsammans med hur rummet påverkar. Så att det blev ju såklart en fantastisk skillnad för Magnus. Och hårdvaran han har, det är att hans DAC är Roon compatible. Så det jag gjorde, det var att jag gjorde en kalibrering som både fixade till sågtanden, frekvensgången och väldigt mycket fasresponsen också. Sen så la jag in det som ett filter i hans Roon setup. Så han behöver inte köpa någon ny hårdvara. Det sagt, han har även skivspelare och den blev i detta fallet inte kalibrerad, för det stöder inte Roon. Så att där är han fortfarande helt ordinaturell när han lyssnar på vinyl. Men det är kanske så han vill att det ska fortsätta att vara. Vi ska hoppa tillbaks här. Tack för frågan. Och sen så frågar, vi ska se här. Bra, kör på med frågor bara så tar jag det efterhand här. Skitbra. Henrik frågar: om man ska se och eventuellt korrigera just fasresponsen, bör man då mäta varje högtalare enskilt eller mäta dem båda samtidigt? Jättebra fråga. Det hade jag inte med i mitt manus här. Så som jag ser det, så jag mäter egentligen i princip aldrig högtalare ihop.
För de kommer att spela så pass olika. Du kan flytta huvudet lite så här, så kommer den här frekvensgången att variera utifrån rumsakustiken och spridningen och så på högtalarna. Det är nere i basen, där det är i basområdet, där det är intressant att mäta tillsammans. Så gör jag en kalibrering och har möjlighet att påverka högtalarnas frekvensgång och fasrelation, så kan jag mäta dem ihop nere i basen. Och framför allt när jag gör mina subbaskalibreringar, då är det jätteviktigt att mäta subbasarna separat i en hemmabio-setup eller i en fräsig hifi-setup. Då mäter jag subbasarna individuellt, kalibrerar och mäter dem även tillsammans och kalibrerar. Och det är rätt många av er som skickar när ni skickar mätningar till mig så har ni just mätt höger och vänster högtalare tillsammans. Det är i princip helt ointressant för mig. Jag vill ha varje högtalare separat. Gör det enkelt för er att ni tittar på en sak i taget. Så jättebra fråga. Och framför allt fasresponsen, men där måste man mäta det individuellt. Annars så blir det High Chaparral av det. Och vi går vidare. Vi ska se här, ni får lite Room EQ Wizard-godis. Här borta till vänster, här ligger mätningarna. När man gör en mätning, då klickar man bara på Measure. Och sen så ser man den här lilla micken som jag har liggandes här. Här kan jag då spela ut från en kanal. Jag kommer inte göra någon mätning nu. Jag försöker alltid att mäta, det ska inte vara startfrekvens 0. Jag kan mäta kanske från 15 upp till 20 000 eller 22 000 någonstans där. Ni kommer att märka att många av era hifi-högtalare, de faller av rätt friskt ovanför 12, 13, 14 kHz kan jag säga. Det är rätt få högtalare som är och spelar ovanför 20 kHz. Även om det står att de ska kunna göra det. Hur som helst, här har vi ljudnivå. Här har vi frekvensgång. Och här slår jag på frekvensmätningen. Och en sak som ni definitivt kommer att märka när ni börjar att göra mätningar, men det är ju hur olika höger och vänster kanal mäter. Vad är det fel på mina högtalare, tänker du då? Nej, utan det är så som de påverkas av sin position, din lyssningsposition, rumsakustiken och så vidare. Och deras förmåga att generera ljud från lägsta basen upp till högsta diskanten. Det är hårda reflektioner från sidoväggar, golv och tak. Även om man har hifi-mattan inlagd. Den dämpar bara från 1000 Hz uppåt ungefär. Så att det är någonting som ni liksom får vänja er med vid. Det här är exempelvis 2 gamla JBL-högtalare. 50 år gamla JBL-högtalare. Det intressanta här är att de är placerade i ett lyssningsrum med väldigt mycket absorption. Det är inte så jag designar lyssningsrum. Frontväggen hade 1,4 meter glasull. Och sidoväggarna hade, om det inte var 1 meter och bakväggen 1 meter, något åt det hållet. Så här var det verkligen en stilstudie i. Golv och tak, obehandlat mer eller mindre. Någonting på golvet var det, taket minns jag faktiskt inte. Men inte så jag designar ett lyssningsrum. Men hur som helst, det var intressant att lyssna på 50 år gamla JBL-högtalare. Och då fattade jag verkligen, och det var även subbasar till. Och då fattade jag verkligen vad hypen var med de gamla JBL-subbarna, för det lät riktigt schysst. Framförallt när jag hade möjlighet att kalibrera det lite grann. Här var det bara analoga grejer, så jag la till delningsfilter, ett fint, var det ett Meyer eller ett Brightstone-filter? Jag minns inte vilket det var jag sålde till honom. Men i alla fall,
intressant att se där att även i ett jättebehandlat lyssningsrum så är det ändå dessa variationerna. Det är såklart att högtalarna är gamla, men jag ska visa sen på lite distorsionsmätningar att de var verkligen inte någon kattskit. Men så här kommer det se ut hos er också. Och då är det liksom, vad ska ni göra åt det? Ja, men ni kan flytta runt högtalarna och flytta fram och bak och lyssna och mäta och se vad som händer, vad det blir för skillnad nere i basen och framförallt lyssna er fram. Och sen är det att göra kalibrering, precis som jag har gjort här. Vi började där och vi slutade där. Och så här rakt kunde det bli om det skulle vara rakt. Och detta lät väldigt bra också, men vi ville kötta på lite bas. Han var ju van vid den här basen så att vi hittade ett mellanting och sen fick han lite extra bas faktiskt. Så det hamnar väl lite här uppe vad jag minns. Så att det är där kalibreringen kommer in och där har ni ett av mina tidigare webbinar om högtalarkalibrering. Förkovra er i det och kontakta mig sen om ni har några frågor där. Vi går tillbaks till Rev här och kikar. Ska se vad det var mer jag ville visa. Nej, men, och sen så kan det se ut så här. Det här är Van der Steen, amerikanska Van der Steen högtalare med fin audio research, förstärkeri, eller om det var en preamp och fin DCS digitalomvandlare och så de hade lite inbyggt förstärkeri till baselementet, just det. Så att det är därför man ser att de spelar på bra ner här i basen. Det var ett stort rum på ovanvåningen men det är samma sak här. De står asymmetriskt placerade. Jag ska ta fram dem istället. Det kan man göra här. Här kan jag välja vad jag vill visa. Men så här kan det se ut hemma hos er också. Det är 2 okalibrerade högtalare. Det är variationer i basen. Den här står ganska nära en vägg. Den här står ute i rummet mer. Har ändå en bra bas, förmodligen då tack vare baselementet, det aktiva baselementet. Och sen en rejäl dipp här. Och så är det lite hej baberiba. Och sen så följer de varandra ganska bra här uppe. Och det jag kunde åstadkomma där, det var att det istället blev så här. Och då ser ni ju vilken skillnad det blev här. Och det blev en fantastisk skillnad i ljudupplevelsen. Ni kan ju tänka er själva när jag fogade ihop det. Vilken fantom mitt det blev för sången och sånt. Fastän högtalarna stod asymmetriskt placerade i ett ganska stort vardagsrum på ovanvåningen som gick över i ett härligt kök och sådär. Så att och det är sånt här, det här är ju jättebra att kunna visa kunden. Och sen också det här, ni kanske ser här också att de faller av rätt bra i diskanten. Och lite som hemma hos Robin där, att det här får jag anpassa mig efter. Vi är faktiskt, om vi ska vara noga här, den här basförstärkningen är en sak, men vi säger att vi är 1 kHz, ja men då är vi faktiskt här, då är vi uppe på 78 och vid 10 kHz är vi på 72. Så att vi är 6 dB ner. Och uppe här i diskanten så faller det av ännu mer. Ja, men sen när jag kalibrerade detta, nu blev de inte exakt samma där uppe, men här blev det lite skillnad. Men i alla fall, jag behöll den här diskantbortfallet här för att det är så de låter helt enkelt. Och vem är jag att gå in och ändra deras karaktär?
Men det roliga var att kunden, jag var där för att kalibrera hans hemmabio och sen tog vi lite kaffe på ovanvåningen och så visade han de här härliga Van der Steen-högtalarna och hela racket med audio research och DCS-grejer och så vidare. Så sa jag bara det, jag har ett förslag, jag tror vi börjar här uppe, jag ska visa dig en grej. Så landade vi i detta. Och vi kan kolla faskalibreringen på dem också för all del. Då började vi här i fas. Helt okej ifrån 600 och uppåt och de lät fina. Jag tror, vad jag har för mig så var det ganska så flacka delningsfilter i dem så att det blev liksom inte så mycket fasrotation där. Den var ju mer, här påverkar rum, den står mer ute fritt i rummet. Jag vet inte om det hade påverkan på den såklart. När jag hade kalibrerat upp den så var det så, poff. Och höger högtalare, ja men den blev ändå bättre än vad den var innan. Då var den så och sen så blev det så här. Och frekvensgången väldigt fixad. Så det är klart, och det där om kunden är intresserad, det är inte alla som bryr sig om detta utan de vill bara lyssna och det är totally fine med mig, bara jag kan göra mätningar och för min skull och det är inte alltid jag mäter speciellt mycket, det är olika, jag går mycket på magkänsla, jag har inget fast schema för hur jag gör när jag kommer hem till er. Vi ska se, vad ska vi titta mer på här då? Ja men vad kan man mer se för saker här i REV? Vi har frekvensgång och fasgång. Vi kan titta impulsrespons. Detta är ju en matematisk uträkning kan man säga. Det kommer inte se ut så här om när du gör en mätning utan det här är matematiskt framräknat utifrån mätningen. Och då ser inte alls tokigt för att vara okalibrerat. Och sen ska vi se så blir den så. Ja, den blir bättre. Och höger högtalare. Nu ska vi se här. Men redan fin impulsrespons verkligen, vilket också hördes i högtalarna. Jag gillade dem verkligen, musikaliska, öppna och sen då med det här diskantbortfallet och så då asymmetriskt placerade. Tar vi TAD-högtalarna här uppe, ja men då har vi en bra mycket mer impulsrespons och det man vill egentligen, eller det man vill det är att impulsresponsen ska gå så här, paff, rakt upp, så, donk och sen ingenting. Och här är det då impulsresponsen. Här kommer en första reflektion efter 3 millisekunder ungefär. Vi ska se, den börjar där. 3 millisekunder. Det är att ljudet har färdats ungefär 1 meter extra. Så det är en studs eventuellt i golvet oftast. Det kan vara i ett bord, men då brukar det komma lite tidigare. När jag har gjort kalibreringen så ser det ut så här. Här ser ni att jag mycket mer har fått till den här. Tack vare kalibreringen. Vi kan kolla de gamla JBL-erna. Nu ska vi säga här att det vi ser här, det skulle jag vilja säga att det är subbasarna som kommer med här också. Här hade jag ingen möjlighet att göra, men ändå fint. Det är 50 år gamla högtalare och framförallt 50 år gamla högtalarelement. Vi kan gå ner på mina TAD-högtalare. Det här är TAD Compact Reference 1. För mig världens bästa stativhögtalare. Och här ser man, här är det kalibrerat, jag har inte den okalibrerade här, men där ser man hur bra den kan bli. Och samma här, man ser att den också de är lite liknande varandra där. Vi kan gå ner och ta, här är MBL, rundstrålande högtalare. Då ser det ut så här. Det blir mycket mer wishy-washy. Eftersom högtalaren är rundstrålande så blir det mycket, mycket mer reflektioner och vi får inte en så
Den är distinkt, den går på negativ flank, alltså den är i och för sig distinkt. Men det blir mycket, mycket mer wishy-washy här. För det är en rundstrålande högtalare, så det är ju en utmaning i sig. Här har vi ett par Paradigm 9H. Också okalibrerade. Så det är ändå, de går på negativ flank här. Men det ger ändå, här har ni en sak ni kan vara in och kolla på, impulsresponsen. Och framförallt när ni gör en kalibrering så kan ni ju se med och utan och med kalibrering. Framförallt här kanske den och så tar den poff, hur det blir mycket mer så. Sen kan vi gå över och kolla vattenfallsplotten. Jag har inte förberett någonting här, men vi kan se om vi kan ta fram någonting vettigt här. Det här är vardagsrummet. Där kan man se TAD-högtalaren bra mycket mer basenergi och sen har vi jämnat ut det här. Och det är klart att en sak som händer när jag jämnar ut frekvensgången, jämnar ut fasrelationen mycket mer, det är ju att de här maskeringseffekterna blir ju mycket, mycket lägre. För det är ju så här att våran hjärna, våran hörsel är ju gjord så att vi kommer att vissa frekvenser som är starka, när de är starkare så kommer de att maskera en del andra frekvenser längre upp. När jag jämnar ut det så blir det mycket, mycket jämnare. Maskeringseffekten blir mycket, mycket lägre. Och det gör ju att det kommer fram ett fantastiskt stereofält om det är en bra inspelning. Sången bara hänger och dallrar i luften framför en. Det är jättehäftigt. Jag gjorde det senast igår, var att kalibrera en hemmabio med gamla, lite äldre klippshögtalare. Inte de här billiga klippsen utan lite mer dyra kvalitetsklippshögtalare. Och det var en hemmabio. Och sen så sa jag till Jonas här att men du, nu är vi färdiga här med hemmabion. Vi bara testa en grej här. För att han lyssnar ju såklart på musik där också. Så slog jag av kalibreringen i hans gamla Marantzburk och gjorde min kalibrering med både frekvens och faskalibrering och spelade upp för honom. Och då satt han och lyssnade och så sa han så här: jaha, är det så här bra det kan låta? Och bara, ja, precis så är det. Så att han kommer ju att uppgradera sin setup just för stereolyssningen då, plus subbasarna som han har där. Och så sagt, det är någonting som, om ni inte redan är igång med att kalibrera också, så är det kommer på köpet när ni börjar göra mätningar. Det är faktiskt till och med så, det kommer jag verkligen inte gå in och förklara här, för det har vi inte tid. Men det finns här man kan gå in här på EQ-inställningarna. Här kan man sätta target curves på mätningarna också där. Så kan det är till och med inbyggd kalibrering i Room EQ Wizard. Filip frågar, finns det generellt sett mindre behov av ekvalisering under symmetriska rum eller högtalarplaceringsförutsättningar? Det var lite tunggympa där. Nej, det är faktiskt så här att vill du komma åt fasresponsen här, så den kommer du att behöva att göra oavsett om du sitter i ett helt symmetriskt rum eller inte. Där finns en godispåse att plocka vid slutet av regnbågen. Den saken är klar. Så att där har du kalibrering att göra ändå. Sen är det så, de få gånger där jag får två högtalare att mäta exakt likadant, ja men det är ju när jag har designat en fin hemmabio efter mina spessar. Någon har verkligen byggt den riktigt bra och sen kommer jag dit och mäter. Ja men då,
Och rummet är helt symmetriskt, akustikbehandlat. Det finns en dörr någonstans som inte sitter symmetriskt, men det är det enda som liksom inte är symmetriskt. Men då är det en specialbyggd hemmabio för mycket pengar. Ja, men då mäter faktiskt höger och vänster högtalare i princip exakt likadant. Men centerhögtalare mäter annorlunda. Så att, och sen så kommer de ändå att ha frekvensvariationer, för att om du ska få, om man säger så här, om du ska få en högtalare att spela helt rakt, ja, dels så kommer den inte göra det, för den är inte så bra designad att den gör det. Men sen så behöver du ha en ekofri kammare. Jag har gjort, när jag läste akustik så gjorde vi laborationer in i sådana ekofria kammare på Chalmers och uppe i Luleå universitet. Och det är klart att då får du verkligen bara högtalarljudet. Men det är ju inget kul att sitta och lyssna där. för att du har inget som helst stöd av någonting runt omkring. Du får inget stöd i basen som är roligt att ha till dina högtalare. Och också det som ni ska tänka på, det är att era högtalare är ju designade för att stå i ett rum. Det är ju jättesvårt för högtalardesigners. Hur kommer våra högtalare att användas? Kommer någon att knuffa upp dem mot en vägg? Eller kommer de att hamna 1,5-2 meter ut från väggen? Det är två helt olika förutsättningar. Även om de står helt symmetriskt i ett rum, och även om rummet är helt och hållet akustikbehandlat. Så att mitt svar där, och jag tycker du ska kolla på mitt webbinar om högtalarkalibrering, för jag går igenom det mycket mer där. Men jag tycker absolut att behovet finns ändå. Är det ett mindre behov? Nej, men om man säger så här, om du är supernöjd med din lyssning, du har det symmetriskt placerat, det låter kanon. Ja, men öppna inte den boken då med mätningar, utan bara kör på och tycker att det låter sketa bra. Känner du att det är någonting som skaver? Det var någon som skrev på min Facebook-sida att jag har en sketjobb eller en jobbig förstärkning i basen liksom sådär, och jag vet när jag flyttar ut högtalarna, men då är det annat som blir konstigt. Något sånt skrev han. Och då bara tipsade jag om, kika på mitt webbinar om högtalarkalibrering. Och ni ska ju veta det att i princip alla musikstudios och masteringstudios, all musik ni lyssnar på, vare sig det är vinyl eller CD eller streamat, ja, men den är ju mixad och mastrad i högtalare som är kalibrerade. Varför då? Jo, för att det låter bättre och det är lättare för teknikerna att jobba, mixtekniken och masteringstekniken att jobba med materialet. Så att och då är det förklarar jag i det andra webbinariet, men då kommer man till den här biten, ni får säkert höra det av vissa, eller jag får höra det av vissa, men högtalarkalibrering, ja men det är 1 steg fram och 2 steg bak. Det blir platt och tråkigt, det låter syntetiskt, det finns ingen feeling i det. Medan när jag gör mina högtalarkalibreringar så får ju jag folk att få tårar i ögonen. Och jag hade en hifi-importör som har jobbat med hifi i 35 år. Han gick bara helt tyst runt när jag hade kalibrerat upp hans aktiva ATC-högtalare. Han var helt tyst. Väldigt ovanligt för en hifi-säljare att vara helt tyst. Han hade liksom svårt att processa det. Han hade gått i 35 år utan att uppleva en bra högtalarkalibrering. Så att det här är någonting som jag tycker ni ska ta tag i. Kolla på mitt webbinar. Nu har ni detta också med liksom lite mer om hur ni ska komma igång och mäta. Så jättebra. Och Filip skriver, tack, godispåseletandet påbörjat. Ja, men det är härligt. Det får vara som en sån Pac-Man-gubbe. Wow. Får ta små godisbitar efterhand och sen så kommer du hela vägen. Vi ska hoppa in i rev. Jag vill köra lite rev till, för nu är jag igång på reven här. En intressant grej som är,
Man ska inte snöa in för mycket på det, men eftersom man gör en mätning så kan man också kolla distorsionen i systemet. Och vad är då distorsion? Ja, det är allting som läggs till förutom det som i grunden spelas upp. Så det är egentligen det. Och det är andra ordningen, så det är tredje ordningens övertoner och vidare upp så. Och då kan vi kika här. Vi ska se här. Här kan vi då kika. Här har jag slått på total THD, total harmonisk distorsion. Och detta var för TAD-högtalarna. Då i det rummet. Alla de här mätningarna, det ska ni komma ihåg nu, de är gjorda i rum. Så rummen påverkar såklart. Utrustningen påverkar. Det kan vara klass D-steg, det kan vara klass AB, det kan vara klass A. Min utrustning påverkar såklart. Jag har jättefin mätutrustning, men det är ju inte audio precision produkter. Det är liksom inte på den nivån. Det är ett jättefint ljudkort, men det är inte audio precision. Så att de här mätningarna som jag visar här på distorsion, ja men det är ju hela signalkedjan. Det är ifrån mitt ljudkort digitalt in i kundens DAC. Det kan gå till en preamp, ett försteg, slutsteg, det kan vara en receiver, det kan till och med vara aktiva högtalare, jag har inte med något här. Men så att det är hela signalkedjan plus rumsakustiken. Så tänk på det när jag visar detta. Men det är ändå intressant, för det ni kan se här, det är framförallt att här tycker jag att ni kan mäta av era system, allt i kanalerna individuellt. Och sen så kan ni ju kika i framtiden om ni tycker att någonting inte känns rätt. Ja, men då kan ni göra en ny mätning och så kan ni kanske titta, men hur är det med andra ordningens distorsion eller tredje ordningens distorsion? Händer det någonting här? Här ser vi ju TAD-högtalarna. Vi ska se här, lite lägre okalibrerat i detta fallet. Går vi över på JBL-erna, tjoff, ja men då åker vi upp lite grann i total harmonisk distorsion. Det är 50 år gamla högtalare. Vi ligger här uppe på 0,3. Här ska vi säga också att det var en blandning av olika grejer och så ganska mycket i signalkedjan, härliga analoga preamps och delningsfilter och sånt. Åker distorsionen upp lite grann. Vi ska se här. Ganska jämnt mellan dem. Vi går över på de här amerikanska Van der Steen. Ligger också uppe här någonstans. Rörgrejer, audio precision, fina grejer i och för sig. Vi kan hoppa ner, vi kollar Paradigm. Då är vi ska inte titta andra ordningen, så vi ska kolla total harmonisk distorsion. Gör så här kanske. Och lite sådär, här ska ni verkligen inte stirra er blinda på det här. Men det kan vara kul att mäta och kolla lite bara sådär. Och framför allt, det har hände senast igår när jag mätte Jonas hemmabio med hans klippshögtalare. Ja men rear right, i ert fall där, rear right surround, surround rear right, den skorrade. Och det var väldigt uppenbart. Han är ljudtekniker också. Det behövde man inte vara för att höra det skorrandet. Nu har jag inte lagt in de mätningarna här. Väldigt enkelt för mig att se mätningarna. Det blev en bulle upp här i mellanregistret liksom. Poff. Vi kom fram till att det elementet skulle bytas. Så blir det ibland när jag kommer hem till er. Jag känner mig ibland som en sån bilbesiktningsgubbe. Jag kan höra framförallt, det är ju ingen av er som sitter och lyssnar på mättoner. Så när jag gör det och spelar upp deras system, ja men då kan det vara så att jag hör att det är någonting som skorrar, något känns konstigt. Ja men då går jag in i reven. Så går jag in och kollar här på distorsionen, kanske kolla tredje ordningens distorsion och då kanske man ser att det sticker iväg på ena högtalaren. Det är till och med så att jag var i en butik för länge sedan, ingen nämnd, ingen glömd, när jag jobbade som
produktspecialist åt Vicoustic. De här, nu ser ni inte det i bild, men jag har Vicoustic-grejer här. Nu har jag lite skön kvällssol på mig här utifrån. Den tryckte på bra i bilden där. Det kan jag inte göra något åt just nu. Ni får lite extra. Det är min hjältegloria som kommer här från sidan. I alla fall, jag mätte upp deras ett av de finaste högtalarna de hade i butiken. Jag skulle visa akustikgrejer och bara kände att det var någonting med höger högtalare. Gick in och kollade i revven. Ja, men mycket riktigt, det är någonting som inte stämmer nere i basen. Spelar upp igen, går fram till högtalaren och kollar. Ja, det är ena baselementet, det är kast. Och jag kunde visa det med mina mätningar och de kunde också med lite möda höra att någonting hände när den spelade upp det då. Och varpå säljaren frågade mig, tror du jag kan sälja den ändå? Nej, men bra nog, nästa gång när jag kom tillbaks och de hade fixat rummet med min akustikbehandling så var även högtalaren reparerad, vilket jag kunde både höra och se i mina mätningar. Så om vi går tillbaka här, men distorsion är ändå intressant. Vi kan ta Paradigm, vi ska se här om vi hoppar ner, vi är på Paradigmen där, va? Vi tar Vanderstin. Ja. Sen tar vi mina TAD-högtalare. Då ser vi hur vi ramlar ner i distorsion här. Och det är därför jag äger de här högtalarna. Från någonstans, om vi säger 450. Och detta är ju som sagt, detta är ju i ett rum med akustiken och allt. Men säg att någonstans här, vi säger att ifrån 500 så ligger vi någonstans på en total harmonisk distorsion på 0,05%. Och då är det hela min signalkedja. Det är DAC, det är preamp, det är slutsteg, det är TAD Compact Reference 1-högtalare och det är rumsakustiken. Och det här var lite roligt för att när jag hade ett videomöte med en product manager för ett företag som tillverkar hörlurar och han ville att jag skulle göra en review på en av deras hörlurar, deras finaste hörlurar. Och då visade han gafflade på 10 gånger mer än vad jag gör, tror det eller ej, som säljchef. Och så bara visar han, och hörlurarna är jättebra ju, och så visar han helt plötsligt en distorsionsmätning av det hörlurselementet. Och så kikar jag på det och så han förklarade hur bra det var då, bla bla bla. Och då bara kikade jag på det och så tänkte, ja men du, så bara plockade jag fram, för jag var bara nyfiken, så tog jag fram och så tog jag upp det här och så sa jag till honom, du, så här mäter mina högtalare i mitt kontrollrum. Och då var det lägre än vad deras hörlurselement mätte, som han var väldigt nöjd över. Och då var det hela min signalkedja, högtalare på slutet och rumsakustiken. Och han blev helt tyst och sen så sa han, good for you, så det var det han kunde få komma fram med. Så det visar ju också att det är härligt att kunna mäta av sina grejer och få det kvittot på att holy crap, det är väldigt, väldigt låg distorsion. Jag menar, jag ligger med mina högtalare här på, men ligger på 0,05 då, säger vi, om man är lite snäll. Ovanför, vi säger 550 någonstans där. Det går lite upp och ner, men ni ser i stort sett där så kan vi jämna ut det så. Och sen så tar man då ett par MBL-högtalare, så är vi uppe här. Annat rum, annan utrustning, absolut. Men då är vi uppe på nästan 1% här. Och här är vi på 0,35. Och jag är på 0,047. Så är 8 gånger lägre distorsion eller någonting. Jämförelse med dem, och vi kan titta på de andra också upp en del. De gamla JBL-arna,
där någonstans också. Och det är ju här man landar normalt sett med vanliga högtalare liksom. Det låter jättebra, det är inte det liksom, utan men det är ändå intressant att kika på var diskussionen ligger, och jag tror att Anders här, han har nog som bygger högtalaren, och han har nog mätt många gånger på olika högtalarelement och liknande, och då som han skrev där, de kanske inte alltid håller sina specifikationer. Och det är också så, Anders, att du är ju numera en lycklig ägare till ett par TUD Reference One som är storebror till dem jag har. Så grattis och välkommen i Church of TUD. Det ska bli kul att komma och lyssna, och vi ska göra ordentliga mätningar på dem också och gräva ner oss i mätningar och lyssning. Hur som helst, vi ska se här. Jag gör ett litet shameless reklam för att mig bokar du på ett gratis 45 minuters samtal genom att klicka eller scanna den koden, och jag kikar på dina grejer förutsättningslöst, det kostar ingenting, och sen så berättar jag hur jag kan hjälpa till. Och nu så ska jag passa på att svara på era frågor. Och vi ska se om det ligger några frågor i chatten. Nu har jag verkligen tryckt ner och sondmatat er med information här nu. Och jag hoppas att ni har blivit taggade på att komma igång och göra mätningar, om ni inte redan är igång med det. Filip skriver: snyggt jobbat, trevligt och informativt. Ja, men tack för att du har tagit dig tid att lyssna och titta. Och som sagt, glasklart skriver han, ja, glasklart sitter, men i alla fall, jag vill tacka er allihopa som har tagit er tid att delta denna kväll, och jag hoppas att webbinariet har inspirerat dig att börja göra mätningar på ditt högtalarsystem. Och kom ihåg att oavsett om du håller på med hifi eller hemmabio, så är vi alla ute efter samma sak. Den ultimata ljudupplevelsen. Och även om vi aldrig når dit, så kan i alla fall resan vara intressant. Och era frågor och engagemang hjälper mig att bli ännu bättre på att hjälpa er. Och om du uppskattar detta webbinar, tipsa gärna kompisar att registrera sig till nästa. Du kommer automatiskt att få information när det sker. Jag kan säga så här, nästa, det är en webbinarserie som jag sitter och jobbar på, och den kommer att heta När tekniken försvinner och musiken tar över. Smaka på den. Posta gärna en trevlig kommentar på sociala medier. Dela, den här videon det här webbinariet kommer att hamna både på Spotify och YouTube. Posta gärna länkarna vidare, de kommer på min Facebook-sida. Och jag behöver all hjälp att nå ut till vetgiriga hifi och hemmabio-fantaster. Och tills nästa gång, ha det gott.